till en hajbrista! Idag ska vi prata om högstadiet. För att vi går i sexan. Och vi ska börja högstadiet nästa år. Om vi får tillräckligt bra betyg. Det kommer inte vi få. Inte heller. Oj, jag tror inte så. Vad vet vi om högstadiet? Där går 20 år till 9 år. Och sen så får man vara på rasterna på telefonen. Och sen får man ha skåp, typ. Jag tror du skulle slå mig, Jokin. Och sen vet jag bara att typ när man gick i ettan var man jätterädd för alla de där hemska stora människorna. Jag vet. Och de var så stora. Och usch, sen när man... det var jätteläskigt. För vi hade en sån här klass och sen gick de där. Uj, de var läskiga. Och sen nu när man liksom så här går på sexan så är alla ettor liksom jättestora. Små. Tycker jag. Stora. Du får komma fram nu. Här är vår expert. Vad heter du? Albin. Det visste inte jag. Hur gammal är du? Okej, vi tar så här snabba frågor. Jag är 14. Och ja, 14. Mm. Så du går på 20 år? Du bara, jag är 14 och sen är jag 32. Och sen, man bara, ja. Mm. Jag börjar 20 nu efter sommarlovet. Jag undrar om det är sant att man måste ha alla sina böcker i väskan. Alltså att man inte har några pulpeter. Är det sant? Nå, jag vet inte, men på min skola så har vi nog skåp. Jag är ju inte så fattigt där. Men. Det är alla som inte har skåp, Albin. De flesta skolor har ju nog skåp. Jag vet inte, jag har aldrig hört om någon skola som inte har skåp. Jag har aldrig hört om någon skola där man måste gå bära på sina väskor. Men alltså, inte vet jag ju tappa nyckeln till mitt skåp. Så att inte använder jag ju det heller. Så att, ja. Vad kostar det? 20 euro, 15 euro, 10 euro? 10, vad kostar det? Ri.s undrar om det är så här... långa skoldagar och hur lång är en lektion? 70 minuter kanske. Alltså jag håller på att somna på våra timmar, men 45 minuter. Jag kommer typ somna där jag bara... Och så typ den kortaste kan vara runt 50. Jag vet inte, det är olika på olika skolor. Och så slutar vår skola så slutar vi alltid klockan 2. Varje dag? Varje dag. Varje dag? Varje dag. Och börjar? Klockan 7:15. Varje dag? Varje dag. Kul. Ja, men det är olika med olika skolor, så vissa skolor kan börja klockan 10 och slut klockan 3. Okej. Okay. Åh, jävlar, jag fick ett papperssår. Tam, tam, tam. Farligt. Det tar faktiskt ont. Ser du, det kommer blod och allt. Får jag nog? Men jag med. Okej. Okay. Alina, ska du ha plåster eller? Nej, jag behöver. Har ni mycket prov? Är det svårt i skolan? Har ni klasslärare eller är det olika lärare i alla ämnen? Man har ju nästan alla högstadieskolor, som jag vet i alla fall, så har perioder. Och när en period är slut, sen när man har haft vissa olika läsämnen, så har man ju oftast prov i det. Så brukar de flesta ämnena så brukar ha prov nästan på som, ja, samma tid. Så det blir grymt mycket prov på en gång. Och sen kan det vara utan prov i 3 veckor och sen blir det en vecka till så är det massa prov. Lät ju jätteroligt. Mm-hmm. Okej, okay, andra. Är det svårt? Är det svårt i skolan? Nå, no, det beror ju på lite. Det beror på vem man är. Ja, det beror ju på bra, lite om man är bra. Professor bara, ja, nej, det är jättelätt. Ja, så här som dyslexi bara, vad tror du? Ja. Men ja, no, jag är ju helt grym i skolan och jag kan allt. Okej, vad annat var det? Har ni klassen, ja, en klasslärare? Ja, en klasslärare eller olika lärare i alla ämnen. No, till exempel, jag har samma mattelärare som jag har fysiklärare. Så vissa kan ha till exempel historia och religion kan vara samma lärare. Men ja, inte har vi nu jumpaläraren i typ matte och sådär. Nu kommer vi bomba dig då med frågor. Mm-hmm. Och det är sån där typ... Så ja eller nej, bara att högstadie eller lågstadie. Du ska svara till exempel, det kommer den här frågan som klassen till exempel. Så då ska du svara vad klassen betyder i högstadie eller lågstadie. Sista frågan. Okej. Skolmaten. Lågstadie. Proven. Lågstadie. Lärarna. Lågstadie. Klassen. Högstadie. Rastarna. Lågstadie. Alina, bara allting kommer bli högstadie. Va? Timmarna? Timmarna, liksom timmarna. Lågstadie. Liksom, utrymmen. Ja. Kom igen! Jag säger högstadie. Läxorna.
Ja, no. Lågstadie. Gymnastiken? Lågstadie. Kvarsittningarna? Albin? Jag har inga. Jag sa ju, jag vet. Men jag ska väl säga kanske lågstadie. Morgonsamlingarna? Alltså, lågstadie, för där hade vi längre. Julfest? För att du har väl inte haft skolavslutningen? Ja, no. Du behöver inte låta som en båt, snälla. Lågstadie. Kompisarna? Högstadie. Skolgården? Lågstadie. Musik? Högstadie. Okay. Alltså alla var typ lågstadie. Jag var såhär, oh. Alina bara, allting kommer bli högstadie, jag lovar, jag vet det. Allting är så mycket bättre i lågstadie, ni skulle bara veta. Skolmaten och... Så om man hatar lågstadie så det är inte någon idé att ens fara till sjuan då? Ja, no, egentligen så sjuan är ju bara repetition. Men sen börjar ju först ta fart när vi är vid åttan och nian. Då börjar du med nya saker och... Hur orkar man bära på alla väskor? No, man har ju skåp. Som sagt, ja, om man då inte tappar bort sin nyckel. Ja, då, men det var ju misstag. Sista frågan kommer då vara till er. Och det är så här, alltså det här som vi nu har pratat om, det är så som det är i Albins högstadie. Alltså Albina, det är skriven. Albins hög. Nej, okej, det, alltså, så här, det, så här det var jätteroligt. Det står så här. Nej, jag har lagat om det, jag har lagat det bra. Jag har lagat jag det bra. Jag ska läsa. Ja, så här funkar det då i Albins Albin. Ja. Så här funkar det då i Albins högstadie. Men hur funkar det i ert? Så det får ni då berätta. Vart som helst. Men tänk om man inte går. Okej, men Albin, har du något tips? När man börjar sjuan. Ja, ja, no, det är ju... Var det så här pirrigt att komma så här till skolan och till exempel så här veta vem man ska få i sin klass? No, det var ju typ största grejen då att man skulle som ta och veta vem man ska få i sin klass. För alla kom som till jumpasalen då, så var det ju som... Satt man ju med kaverigänget där och så läste de upp då vilka klasser det skulle vara. Som du samlade jag på en ganska bra klass. Så att, ja. Ja. Mm. Ja. Så det här var allt för idag. Japp. Japp. Hej då! Hej då! Hej. Det är tråkigt. Du bara. Hej.